Fan vad de skriker araberna när det är fotbollsmatch alltså. Undra vad det är. Tjena på det Ville. Undra vad det är för fotbollsmatch. De skriker som djur gör de. Det är riktigt sjukt. Tjena på er. Tjena på er. Jävlar vad de skriker alltså. Det är någon sån här arabisk fotbollsmatch. Ja jag vet. Men Anjo vill tjäna lite degen. Jag ska bara posta på Snap också. Kör vi live på Twitch då. Idag ska vi bränna deg. Och det är fler vi ska bränna. Hey ho, let's go. Jävlar vad det är. Ja jag vet. Det är alla som vill skapa. Live på Twitch. Någon jävel måste tjäna pengar på den här. Jag är en av dem. Man älskar cash. Han har man längtat älskat efter de senaste 7 åren. Live på Twitch. Måste vi ha lite större bokstäver här så folk kan läsa. Sen ska vi trycka här då. Och sen ska vi inte tillåta klistra in. För jag är inte speciellt bra på detta. Jag må vara väldigt bra på många saker men inte på det. När kommer du till Sverige? Loka citroner. Jag kan säga så här. Tjena på dig Joel. Kör lite lebandit. Ska vi köra en liten lebandit idag? Degen måste in. Nej, nej, för fan. Nej, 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 nej. Nej, för ja, faktiskt. Hellre en årslön hos Kronis än 25. 25 i månaden, kan jag säga till dig. Jag har inte klarat mig på 25, det går inte. Och det är inget för att låta oförskämd. Jag klarar bara inte av det. Tjena på dig, gott folk. Tjena, Terfi. Vart ska jag? Ska jag på en tjena på det Sanna Björk? Hoppas det är bra med dig. Jävlar, vad kul. Kan du testa lite spikes, man? Varför blev du bannad? Ja, det var en jävla massa fint. Tjena, Krasko. Gött med Twitch igen. Riktigt gott. Jag får hoppas att jag ser in i Discorden här nu. Vi ser vad Terfi kan säga. Jag får hoppas att internet håller. Jag kan säga så här, det är mår jävligt bra. Men en sak är säker. Araberna, de har kollat på någon jävla fotbollsmatch. Hela väggen skakar. Jag vet inte vilka det är som spelar, men det är inte vara något lag jag hejar på. Så mycket kan vi säga. Nu ska vi se här. Och sen ska vi se här. Tjena på dig gubben, hör du mig? Hör du mig eller? Nej men skrik inte. Nej jag ska inte skrika. Hot potato ska vi börja med faktiskt. Fan vad nice, ja, riktigt. Tjena Johanna. Johanna, det är bra. Tjena på dig Kensor. Tjena tjulululululu. Tjena, ja, Linnea, du ska vara mod, det kan jag säga direkt. Varför kan inte jag få vara mod? Du har redan fått vara mod. Nej, inte på Twitch. Jo, det har du visst fått vara. Linnea. Nej. Och så måste jag logga in här med dig, ju fan. Jag får lösa, vänta. Det är ju fan att man alltid måste logga in med. Eller hur? Det är inte bra alls. Jag hoppas jag skriver in rätt lösning, för jag tyckte jag var lite för snabb på tangenterna. Det var jag tydligen. Vänta, nu ska jag hoppa in. Vi ska börja första spelet. Det blir het potatis idag faktiskt. Den är faktiskt riktigt bra det här spelet. Ja, det är den faktiskt. Den har faktiskt gett sig in i helvete. Jag ska bara logga in här så jag kan sköta chatten som man ska ha. Så. Ja, men det ska vi göra efter så. Jaha, nu funkar det va? Funkar det nu? Hallå, är ni med? Ja, nu är jag inloggad. Jag är med nu. Sådär, gött folk. Nu hoppar vi in. Kör Deadly Five. Jag kan säga, prova. Nu ska vi pinna här. Du kan inte köra din inre kanal. Det är sjukt. Säger ni hej till... Säg hej, Leon Brosén. Tjena på dig, Leon. Hoppas det är bra med dig. Så, ogiltigt användaren. 20 papper. Ja, idag är rov. Jag plockar ju ut massa pengar igår igen. Hot på vad sa du? Sa du, Terfi? Ja, det sätt mig som mod. Ja, men jag ska göra det. Jag ska göra det. Det är bra så fan. Jävlar vad många som skriver. Är det dåligt internet om jag? Nej. Men sitter du där och dricker inte. Tack så fan, baby. Jag uppskattar det som fan. Och jag satt precis och drack en liten dricka faktiskt. Jag behövde det. Nu ska vi börja med hot potatis. Internet är bra. Ni säger till om det laggar. Då måste jag kolla till ifall grabbarna sladdrar. De dricker bärs och kollar på ett tv-program där de jagar en boll. Ah. Men jag vet en hemlighet, de har noll koll. Här sitter jag och spenderar latch och lajba lollol. Köper för 30 papp. Vi köper för 3 direkt. Jag känner att den här slotten kommer igen. Ja, ah, det är inte bra alls. Helt sjukt. Ah, det här dramat kommer fortsätta i ett halvår till. Det kan jag säga direkt. Ja, ah, det var riktigt bra det min ju. Tjena Thomas och Karina, välkommen tillbaka. Nu är det dags. Modda upp, jag ska fixa det. Jag måste bara logga in här klart. Tack så fan chockerad, jag uppskattar det ska du veta. Fantastisk är du. Hej Alexia, hoppas det är bra med dig. Vi hoppas att det här spelet kommer leverera. Tjena på dig Andersson. Vart fan är potatisen? Var är potatisen? Det här ser inte ljust ut. När kommer barnet typ? Ja, det dyker upp imorgon. Ja, den var riktigt brans. Det är samma grej som man har släppt alla andra videos. Fantastiskt påhittig person. Vart fan, det här var det sämsta jag varit med 60 spänn om. Det här brukade vara min favoritslott.
Är micken hög? Jag kanske ska sänka micken lite. Jag uppskattar det. Ja, energin är på topp. Plingar det på? Kollar du vad de vill? Nej. Nej, det är någon jävla städare. Nej, någon jävla städare som håller på att plinga på nu. Vem är det? Ja, för, men upp, då kollar vad han vill då. Men, varför det? Vakten tycker att de spelar fotboll gör de bredvid. Ja, fan, det är inte jag som sitter och skriker. Ja, men vad fan, de satt ju och spelade fotboll bredvid för fan. Nej, jag orkar inte hålla på. It's not from here. Vilka jävla tomtar alltså. Nu är det Ahmed i farten så trodde Elva ensam. Jag ska köpa en bonus till på den här. Ja, det var kronan som plingade. Nej, men de grannarna. Är micken superhög? Vänta, jag måste sänka micken. Chilla, jag måste kolla till micken bara. Vänta. Ja, men jag är så jävla trött på att de sitter och skriker. Sen ska de försöka blåsa mig här inne. Deras jävla fotbollsmatch helt enkelt. Att, nu då. Alltså, klockrämet. Varför är micken jättehög? Är micken skitdålig? Den är inte hög. Är den inte bra? Nej, det är bra. Det var det. Ja, det var det sjukaste jag varit med om. No, it's not here, it's them playing football. Ja, men jag sa ju det innan, för att de satt ju och skrek som djur gjorde de, för att man hör ju, jag sa ju att väggen skaka. Sen plingar securityn på och säger att vi ska dämpa oss, eller för fan inte vi som är högljudda. Få ta det med araberna och kolla fotbollsmatchen. Han i chatten, han skulle ju bara titta om Linnea var ensam hemma. Ja, exakt. Ja, jag har Linnea skummat igenom hans video lite. Det var ju samma material som var förut, det var inget nytt. Det är som gammal klassiker där, vet du. Har ni gått Brain on CS då? Jacke spelade förut, han kunde inte spela nu. Han är ute och rastar hunden. Och vad fan är vinsterna? Har grannarna vuxit? Nej, de kollar på någon fotbollsmatch. Jag vet inte om det är något derby eller något här nere. Och vad, 63 spänn har vi vunnit? Vad fan är det här för jävla hubba-bubba-vinst? Var inte det spelet bra? 200, nu jävlar, nu kommer det hända grejer här. Det är dammsugor allt möjligt. Hur mår du idag? Jag mår bra, så fan, hur mår du? Ja, jag vet. Den där videon, den har han enbart gjort för att han behöver lite deg då. Ja, det här spelet gav ju inget vidare nu. Det har ju varit en 300 på det här jävla tomatspelet. Vad är det nu? Står du och tänker på att du ska stänga av AC:n? Varför ska, du kan inte släcka och inte stänga av AC:n? För helvete, det är ingen bastu vi ska sitta och spela i. Du får, ja, men då får du gå ut till honom i reception. Du kan sitta ner med honom och släppa in gamla vakter och skit. Tomb of Madness. Ja, Big Bamboo. Vad ska jag köra? Wild Man Super Bonanza. Wild Man Super Bonanza. Vad ska jag sova? Wild Man Super Bonanza. Hör du? Linnea hotar mig med... Hör ni Linnea hotar? Sätter vi inte på Asin, ska hon gå och lägga sig. Vilken amatör. Den här fanns ju inte ens. Jo, det finns. Vad heter den? Wild Man? Det sitter ihop, Wild Man. Jaha, hur fan ska jag kunna veta att det sitter ihop? Där är den, jag har hittat henne. Det är Pragmatic Asia. Cygnus, är det här replay? Det är, tjena på det, Team Simblar. Det är fan inte replay, det kan jag säga direkt. Här kör vi live. Spinna, Jackie spelar CS in och lirar med honom. Men nu är det casino-dags först då. Cashen ska in. Den funkar din. Nej, den funkar inte den. Jag säger det är för att det är en annan. Big Bamboo ska vi köra. Okay. Ja, men den har inte levererat de senaste dagarna. Man kan inte säga att den inte kommer leverera om den inte levererar idag. Så jag måste prova att leverera den. Leverera den så kommer vi kunna leverera den för att kunna leverera den till om den levereras någon annan dag. Mm. Hej Krippa, skönt att du är tillbaka. Glöm inte att be modden öppna upp det avstängda. Ja, du får kolla lite på avstängda då. Ja, men du har inte gett mig mod. Jag ska göra det. När kommer du till Svedala igen? Jag landar imorgon. Ring varenda myndighet. Krippa, han är helt larmad. Skjut folk. Ja, jag vet, men folk, alltså så här, det måste ändå tänka på. Krippala Kräft har haft många, många fiender i många, många år. Det är många som njuter nu.
En klippade kräfta, han njuter också. Cashen kommer in som han ska, det är det viktigaste. Om det är mest, det är direkt när jag kommer ut ifrån häktet. Då var det fullt krig mellan mig och Linnea, så det är inget nytt. Det där har ju hon redan fått se. Vi har ju liksom kört öppna kort med varandra. Det var inget speciellt. Jag tyckte den där videon var riktigt meningslös. Det är ju som allt han gör. Allt hans kontis är meningslös. Vems pengar spelar du för? Min egna gubbe. Nu, snälla, en liten jävla panda och det är färdigt. Nej, så fick jag en jävla apa istället. Liam Rosén. Fantastisk. Nej, ja, nu fick vi lite gris. Nej, vems pengar ska det vara någon annans? Jag skulle inte ha råd att bo i Dubai och spendera så mycket som gör om jag inte hade pengar, idiot. Folk är så jävla... Ja, jag har lånat dem åt Terfi. Ja, den här verkar inte ge någonting heller. Du fick ju ingen superstart idag. Ja, han är uppe. Luca sitter hon. Han är uppe i många videos då. Ja, han står och väntar på flygplats med kvast och pipa. Det ska bli riktigt gött. Vi ska sjunga innan dem. Ja, den här var ju riktigt dålig, den här jävla slotten med. Tjena på dig, Jorgny. Hoppas det är bra. Pinnäpple. Tjena mannen, hur har du i Dubai? Jo, men det är bra. Dubai har varit jävligt bra. Vi har gjort mycket. Solat, träffat folk, arbetat, skött business. Snart ska man hem till Sverige och få handklova på sig. Ska bli skitgött. Där kommer hemligheten. Hemligheten är faktiskt att jag kan gå ut nu och säga att jag är helt heterosexuell. Och jag är stolt över det. Vad tycker du om skaldjur? Ja, de är jävligt farliga om de är döda. Det är så jag. Jag uppskattar det, gubben. Starburst. Köp pineapple på det. Nej, det är Emirate. Emirate? Vad fan är Emirate? När kommer på? Emirate. Jaha, det är Emirate. Finns det? Ja. Det är en liten fin turkisk man. Nej, hur kan du ha kollat upp alla spel? Ja, det är det faktiskt. Den där ska vi prova. Den här är riktigt skönt. Det här är Dubai slott. Den här kommer, det här är många delar som kommer hoppa in här nu. Fan vad skönt liv då. Nej, jag kan säga så här att mitt liv är inte alltid skönt. Även om man, alltså, även om man lever ett roligt liv lite då så finns det mycket misär bakom pusslet. Har du slutat på jobbet? Inget hat, lilla. Hon ska faktiskt starta egen business. Hon har faktiskt beställt in 400 dammsugare nu som hon kommer att sälja till högsta pris. Har du somnat igen någonting? Ja, jag tar in vakten då. Så kryper jag ner under dig. Ja, hon har somnat. Jävla slott. Vad är det här för jävla slott nu? Är det här 15 spänn? Det där är coin value. Ja, det är 15 spänn. Nu ska vi spela någon jävla vattenpipa och skit också. Rekommenderar att fest i Polen med grabbarna. Ja, men åk på sommaren. Det är rätt dött på vintertid där. Du måste åka på sommaren. Kommer El träffa Ludsen när du åker in? Jag tror faktiskt det. Det är i stort sett redan färdigt. Jag har hittat hennes mobil. Och hon säger att det är någon Lovisa som har skrivit. Jag vet inte om det är Lovisa Borge eller vem fan det är. Men jag tror det är Ludse. För att liksom, kontakten heter Sarms. Så det är jävligt svårt att veta. Kan du kolla Playtable? Ja, är det... Ja, du kan säga, är det 250? Jag tyckte saldot började åka ner. Är det 250 kronor i spinnet? Ja, jag tyckte att det var det. Det var ja. Vi vet inte spela. Nu ska jag spela Big Bonanza. Alltså, allvarligt talat, kan ni ge mig spel så jag kan vinna på? Fan, det är sanslöst det. Man har varit om 6 timmar i veckan. Vad heter det? Som sagt, det kommer vara mer än 6 timmar i veckan. Jag ska åka hem snart. Det kommer ordna upp sig. Nu skrev faktiskt polisen. Hej, vilken flygplats är du på? Då skrev jag Litauens. Spinna på Legacy of Dead. Det måste man faktiskt göra. Om Lutze Dagens Arm så har Krippala Kräfta skjutit trend. Nej, det har jag inte gjort. Men en jävla massa annan skit förut. Den här ska vi spinna in på. Langa hit lite sköna speltips nu. Kör Strawberry Talk. Nu. Fisk. Vart fan är fisken? Vart är den tredje fisken? Jag spyr på tredje fisken. Kör Banana City för fan. Är den bra den slotten? Vad gillar du? Tack så fan Real Man och vilken jävla legend. Jag kan säga så här, du och jag. Jag bjuder på allt. Så länge du sover kvar hos mig. Du vinner på Money Train. No Limit, Pragmatic. Jag gillar faktiskt Pragmatic. Ja. Nu fiskjävel, kom igen. Men allvarligt talat, vart fan är Met Jonas? Ja, jag vet. Jag spelar bort 8000 snabbt. Vi får ta lite lugn. Men det är för att jag köper bonusarna. Men ifall de skulle ta slut så kan jag kasta in mer pengar. Jag har plockat ut mycket de senaste dagarna. Nej, tävlingen med vinnarna är dragen. Jag kommer presentera den imorgon. Det var ju det att precis när vi skulle dra vinnaren så lyckades jag bli avstängd en vecka härifrån. Och det var inte det smartaste movet. Ja, det vet du Hansen. Jag är här nu. Brillolla, jag kommer ihåg. Kör sweet på Hansen.
Okej. Okay. Ja, vad kör vi då? Cowboy Gold. Cowboy Gold. Ja, vi kan väl säga så här, vi behöver ju en drastisk förändring om vi ska ha råd att äta, det kan jag säga. Tack som fan Håkan för following. Varför blev du avstängd? Ja, jag hade inte skött mig då. Där. Cowboy, sa du Cowboy Coins? Gold. Ja, nej, den finns inte. Ja, jag kan säga att den inte finns då. Men kör Wild West Gold då. Jo, det är Cowboys Gold. Fanns det? Ja, den fanns det. Ser du vad bra. Ja, den ska vi prova. Lugna för, ja, nu var det precis jävla tyst bredvid, hörde. Det var typ precis råltyst. Jag satt och bara skulle connecta, skulle sitta och snacka med och spinna lite kasino. Rätt för det så hör man sex pers sitter och kollar på popcorn och håller på att riva ner väggen för att det är någon pissig fotbollsmatch. Jag knackar på dem. Och de säger så här: "Sorry my guys, I don't understand what you say." Jag knallar tillbaka till lägenheten. Utanför står världens största security, dubbla batonger och någon vit overall. Jag bara, "Hello, how are you?" "Yeah, it's fine," säger jag. Han bara, you know, the grannarna är keep louding. Jag bara, no, it's not me, it's like them. Ja, det var ganska kul faktiskt. Jag var lite på high low. Ja, just det, fan, jag måste skicka vidare konton nu. Kan man inte köpa bonus på de här spelen? Nej, men du vill ju spinna så har du ju. Ja, men då gör jag det. Då är ju svårt att välja. Och... Jag klippt mig då. Har du klippt dig då? Ja. Hur lång stream? Vi kör tills pengarna är slut. Men idag ska de inte ta slut. Jag har 10 spänn rakt in. Nej, jag kan säga så här. Money trainer är inte speciellt bra nu, jävlar. Den här är bra. Kolla, collect här då. 100 direkt rakt in. 120 spänn. Vad har ni käkat idag? Idag har vi käkat... jag åt en sån här helgrillad kyckling och ris. Eller halvgrillad kyckling och ris som lunch. Sen så har jag ätit kvarg. Och sen har jag druckit proteinshake. Ätit kvarg igen. Och sen så åt jag... Sen är det marinerad barbecue-kyckling och ris som kvällsmat. Och sen har jag druckit en kvarg nu. Ja, och sen ska jag äta ett sista mål. Fan vad fint. Tatueringarna på semester. Vad fan nu? Det är inget fel. Tack som fan, Dakanda. Vilken jävla legend. Kommer in och bara servera mig. Vad sa du? Måste ju få stressa dig lite. Ja, absolut. Ja, det är god mat där borta. Laggar du nu? Ja. Var kycklingen endast halvgrillad? Ja, men alltså det var en halvgrillad kyckling menar jag. För mig var den ju halvgrillad. Den var ganska god faktiskt. Den här bonusen verkar inte ge speciellt mycket kan jag säga. Fy fan. Ja, lägenheten finns kvar i Norrköping som vanligt. Så att när jag kommer hem så är det bara att flytta in i den igen. Alla grejer är ju kvar där inne. Den sägs upp 31 maj så jag ska vara ute ur den lägenheten 1 juni. Men det är lugnt. Det är ett nytt boende, det är grönt. Rappapapa från en Vespa, bilen har 500 hästar. Finns det något att göra i fängelset? Nej, det gör det inte. Läsa böcker och armhävningar. Det är sådär då, det är sugeröv. Nu går det inte att DMa dig igen, kan du fixa oss? Varför går det inte att DMa igen? Har du låst min nu för att det är ett jävla liv igen? Jag kan tänka mig det. Säg in och kolla. Har de gjort något mot mig ännu? Nej, inte nu va? Nej, det ska vara grönt. Fan vad ska... När ska du släppa låt? Det är dags. Anjo slaktade mannen. Ingen bostad med Rolex palmen. Jag har 2 gubben. Och bostad har jag med då. Hyresrätten är ju kvar i Norrköping. Vad är det nu som hänt då? Vad i helvete? Den här resten inte fängelset. Ja, som sagt, jag har aldrig varit i fängelset. Så jag vet inte, jag har suttit i häktet där ändå jag har gjort. Fängelset har jag hållit mig ifrån. Man är ju clever. Varför kommer det ingen bonus på det här spelet? Nej, vi måste göra något annat, boys. Nu! Det är nu det händer, nu händer det. Det är bara en jävla dödskalle med någon jävla... Nej, det här spelet sög. Jag kan säga så här. Om Agneta Sjödin skulle bete sig och sen stå på någon jävla balkong. Jag kan säga att jag hade greppat tag i semin direkt. Och Agneta Sjödin är för sig ganska bra programledare. Det är ganska bra med fart när hon är programledare. Hon går alltid klädd i någon sån här rolig jävla sidenskjol. Och håller på att uppträda med Alice Ba. Det är bra fart på. Nej, den här bonusen existerar ju inte. Nu kör vi ett nytt spel, boys. Fruit Party kan vi köra. Den köper vi på. Nej, Terfi. Nej. Du kommer inte med några slots. Den dagen du... Den dagen du kommer med vinnande slots, då kan vi börja snacka.
Och jag kan säga så här, jag har ju somnat i solstolen idag. Jag är så jävla bränd i ansiktet. Man är som en kaskelott som har fastnat i ett ganska här fisketrål. Ja, jag kan tänka mig att han sitter och analyserar denna. Det kommer komma en video, men inte nu. Jag ska komma hem till Sverige först. Det, klockan är ju redan klockan 12 här, vet du. Det är nattetid i Dubai, vet du. Hemma i Svedala hoppas jag att det är skönt. Jag kommer att få möta en jävla massa minusgrader när man landar. Nu, den här kommer ge, kan säga. Den här bonusen kommer, det kommer förändra allting. Upp nu, upp på tå. Det här är det absolut bästa jag vet. Är du Sigma? Det skulle man faktiskt kunna säga. Ska du tillbaka till Dubai efter påsk? Nej, jag ska vara hemma. Jag har lite saker att ordna upp och det kommer lösa sig nu i framtiden. Så jag ska vara hemma ett tag. Nej, jag ska inte tillbaka till Dubai efter påsk. Ja, det laggar lite till och från. Internet är lite svajigt på kvällarna. Jag vet inte varför det är det. Nu laggar det till satan, så. Och det, vi har inget delat internet heller, utan alla de här lägenheterna har eget internet. Laggar det då? Lite smått. Mm, men det kan vara att jag sitter i Discord. Jag vet inte varför det blir så där ibland. Ja, farbror blå kommer. Nej, jag har aldrig sagt att jag har flyttat hit. Jag åkte hit på business. Jag var tvungen att träffa lite människor som jag känner här i Dubai. Och sen så har jag passat på att bara streama och ta det lugnt i 2 veckor. Ja, det har blivit nästan 3. Det här ser inte ljust ut. Det här ser riktigt pissigt som vanligt. Men release the kraken. Tror du att den kommer igen? Ja, det tror jag. Och det är bonus på Release the kraken. Jag har en dotter hemma, som sagt. Release the kraken. Den här kommer ge. Den här kommer leverera stordåd. Om jag klarar mig längre i Dubai. Om jag vill ha min dotter på halvtid så måste jag komma hem. Och det vill jag ju ha. Det är mycket inte ni på internet vet. Jag förstår att det är jättetråkigt. Och ni kan vara lugna om jag inte klarar mig. Jag har köpt 2 stycken Cartier-armband där nere. 160, ny rolle. Fan, vad ska man säga? Det har varit bra här nere. Det har varit bra semester här nere. Är datorn överrättad? Tänk om det... Nej, den är inte överrättad. Det är internet som kan vara lite till och från ibland. Fattar inte varför den håller på så här. Den är ny klocka. Nej, berätta det för mig. Berätta det för mig direkt nu. Och gott, Chrisse, det är därför jag kommer hem till Sverige. Det är inne nu igen. Okej, nu ska vi välja lite kista och skit där. Tacka på att deklarera i Sverige. Jag har redan deklarerat, har jag gjort. Vi har 2 freespins. Vi har en skattkista här borta. Kan vi trycka på den där kistan då? För 1 freespins. I Aronsen. Det är fantastiskt att du vinner. Jag blir jävligt glad då. Och sen har vi den där. Vi har 2 freespins där. Vi har collector. Det här har varit en 7 spins då. Ja, för fan. Det är klart att det ska vara lätt för dem. Vilka, ja, jag tänker inte säga vilka känner den är. Men jag känner ganska många människor som bor där. Det känns inte som den levererar idag. Har du vaknat nu, gumman? Har du vaknat? Somnar du till? Och nu, det är nu det kommer hända. Vi har gånger 3 här. Nej, hon ska med. Hur donerar man? Man skriver donate, gör man. Så här, donate skriver man. Så där. Vi kan ju säga så här, vill jag ju få spinna in bonus. Det har varit riktigt jävla torrt ikväll. Vad är din största vinst på kasino? Vad kan det vara? 60 000 var det. 60 laxar. På Stråberg i Cocktail, ja. Varför är det ingen bonus som ger? Som sagt, Andreas video säger likadant som de andra. Jag tyckte inte det var någonting nytt i den här videon. I alla fall ingenting nytt för oss som par. Allting. Fattar du inte orkar vara piss Dubai? Nej, men det har varit värt det. Det har varit värt att vara nere. Det har varit jävligt bra faktiskt. Men som sagt, det har varit jävligt jobbigt. Det har varit mycket skit som har hänt på hemmafronten. Och vissa saker måste man ta tag i. Så det är bara att åka hem och dra hissa seglet. Men tyvärr blir det inga handbojor då, som väldigt många hade önskat sig. Man måste ju begå ett brott då. Men det ska bli väldigt skönt att äta mammas garn, köttbullar och pasta igen. Ja, jag tror faktiskt på en sak. Jag tror faktiskt vi har tömt kasinot. Jag tror inte att det finns några mer deg att hämta. Så därför kommer vi se till att det kommer vara några följare som är tvungna att donera snart. För det är nästan... Hur mycket kan du... Nej, jag visar inga drakar live för fan. För då blir ju... Vad heter det? Nangiala. De blir inte glada på mig då. Ja. Kör Rise of Olympus. Den här körde vi förut. Rise of Olympus.
Ja, vi ska spinna lite på den då. Rise of the Olympius. Rise of the Olympius. Den här har vi nog fan inte spelat, va? Nej, jag tror inte att de kommer göra det. Ja, jag säger, alltså Linnea, allvarligt talat, nu får du faktiskt skriva lite spel. Jag vill se en lista här nu, Linnea. Inte bara säga vad skit nu. Fram med listan på bra spel. Nej, inte Plinko. Alltså jag fattar inte varför köper inte på en toarulle och torkar i arslet med Anders åsikter. Men jag ska faktiskt börja göra det. Jag ska börja göra det. Åker du hem imorgon? Jag kommer inte säga när vi åker hem. Det finns inte en chans hur vi kommer hem eller när vi åker hem kommer jag inte säga. Ni kommer få se när jag är i Sverige bara. Spin Franks form. Starburst 100%. Den är ganska skön. Plinko. Kan du köra Misty Spells? Kör lite nya spel nu då. Nej, jag ska inte sitta. Om man ska sitta så har man begått ett brott, va? Det blir jävligt svårt att sitta annars. Den här kan smälla ordentligt på. För jag har sett kasino där det vinner stopp på. Kan du visa hundsvansar? Nej, men jag kan visa Rasks oköpta hund i streamen nästa vecka. Nej, nu kommer en ny analys. Jag visste att han har pratat om mig. Vi tar en ubåt. Jag lånar Putins sletna båt som ligger. Den ska jag dra iväg med. Nej, men vi har inte varit på... Nej, jag ska inte vara med i farmen. Jag har inte varit på flykt. Jag har jobbat. Jag har löst business. Även män som mig behöver göra det ibland. Är det Norrlands guld du dricker? Eller är det sådana här eller? Lipton. Det är så här iste. Är det bonus nu? Nej, det kunde man ju se fan. Jo, nej. Det var ju begått, vad har jag begått för brott då? Kan inte säga till mig vad jag begått för brott? Jag är riktigt intresserad av det. Jag vet vad jag har begått för brott. Kan inte du säga det? Jag får inte. Då kommer du säkert hamna i den här. Jag kommer hamna på sluten avdelning. Har du köpt påskägg till barnet då? Jag pratade med Chloe förut och frågade vad hon ville ha. Det enda hon sa, vet du vad hon sa? Barbiehus sa hon. Ja, jag får ju ordna fram ett barbiehus. Så enkelt är det ju bara. Den här verkar inte göra. Tompa 040. Ja, jag är ren faktiskt. Det ska vara kul att se hur du ser ut. Du ser väl som piska, jag tänker mig. Och sen 20 lax in varje månad. Fy fan, det är inte kul alltså. Jag ska faktiskt jobba som sån här... Vad fan heter det som packar väskor på Arlanda? Det verkar faktiskt vara ett riktigt roligt jobb. Där kan man i alla fall stå och lyssna på musik och ett gött. Man kan inte fatta och se dig på gränsbevakningen. Ja, tänk det. Men jag kan säga så här, jag hatar de där bevakarna. Det var där jag torskade förra gången. De kallade mig in. Men jag kom ju med ett plan från Malaga med en massa folk som hade varit i Marrakesh i Marocko. Jag flög ju med de där grabbarna direkt. Kommer ni kolla miljonet? Det gör det. Jag tycker BC Games är fantastiskt att köra på. Det är, alltså, flyter riktigt bra att sätta in med krypto och allting. Att sätta in med krypto och ta ut med krypto är jättesmidigt på BC Games. Jag skulle verkligen rekommendera det. Tycker den här sidan är skitbra att spela på. Det här spelet sög. Vi behöver ett nytt spel nu. Kör Pin Apple Pop. Och den är ny. Den har vi faktiskt inte provat. Pin. Nej. Apple. Hur fan stavas Pin Apple Pop? Hur stavas Pin Apple? Pin Apple. Jag kan inte ens stava. För fan. Jag måste kolla här. Pin. Där. Pinjaple. Fan, mitt ögon är precis trötta för att man har legat i solen. Stavas pinnäppel sådär? Ja, det kanske jag gör. Pinnäppel pop har vi den. Den verkar inte finnas. Nej, pinnäppel poppen fanns inte. J-pop fanns. Kör Disturb då. Nej, men de ska få välja spel här nu. Doghouse. Vad är Disturb? Då kör vi en pinnäppel, pinnäpple. Gold Rush. Ja, den har vi faktiskt inte heller kört, Frante. Ja, nej, inte idag. Nej, inte idag. Vilken är det av dem då? Vilken gold? Det fanns ju två gold rush. Vi ska inte gå in på fel här nu. David, stort problem. En svensk, du, jag har faktiskt aldrig provat Dubai-larm. Ett gram ger 10 års fängelse, så det händer inte ett skit, kan jag säga. Då är det helt kört. Dubai-larm. Eller, du menar Securitas-larmen? Jo, de har jag provat. Då slår du in 112 och sen så kommer det en stor ambulans. Vilken gold rush är det? Pragmatic. Ja, det är den här med gubben är det. Det är gubben med hackan. Goldblitz, ja, den är bra. Nej, jag kan säga så här. Jag fattar att folk älskar de här hacksåspelen, Lebandit och skit. De spelen är inte bra. Jag har provat. Det har inte hänt ett jäkt.
Hade du gått klart högstadiet? Det måste vara... Nej, nu har du gjort... Är det inte jobbigt att en kille som inte har gått skolan tjänar mer än dig? Jag hade tyckt det var skittragiskt och verkligen jättetråkigt. För jag kan tänka mig att du har suttit med för små glasögon, någon jävla penna och sen lite suddgummi, något block och bara, jag ska minsann bli en läkare. Och sen så kommer lönen så bara, det blir 249 kronor där, kort eller kontant. Och så kommer krypa in där. Vad gick du på? Ja, lillen ska få ett barbells. Jag gick aldrig gymnasiet. På riktigt. Nej. Nej, men jag tog en sån här KI-utbildning gjorde jag så att jag var svetsare. Nej, det fick man inte, men det var kul. Yes, sir. Jag kan säga så här. Är det någonting ni vill ha hjälp med så är det Revolut. Skaffa Revolut. Ja, jag bränt sönder pannan. Jag är som en dinosaurie i huvudet just nu. Ja, det är min största. Jag jobbade som svetsare i 12 år. Jag sätter inte foten där inne igen. Det kan jag säga direkt. Men vad var det på för typ av... Alltså, vad...